Ja, efter den turbulens som har varit med PO så kände jag väl att om man nu efterfrågade lite en liten nystart och en liten kick, så kände jag väl jag att det gick åt andra hållet för mig. Motivationen var inte på topp efter det som hände där, och då kände jag väl att det var dags för mig att lämna platsen någon annan egentligen. Du har ju haft enorma framgångar under din tid i HIF, och sen så blev det lite motigare rent poängmässigt, och hur mycket har det påverkat ditt beslut? Nej, inte alls. Vi var på det klara med både P och jag att när vi startade den här säsongen att vi är på väg och bygger ett nytt lag. Vi hade två fantastiska lag, 10 och 11 här, men nu var omsättningen så stor så att vi var klara över att vi byggde ett nytt lag, och det var en process som skulle pågå under en period eller under en tid. Det var utmaningen för oss och det var det som var spännande. Vad händer med Conny Karlsson då efter det här nu? Ja, så är det. Jag vet i vart fall inte.